på den mörka årstiden. Och då vill jag berätta att jag precis har beslutat mig för att släppa ännu fler föreställningar i höst. Borås, Vara, Halmstad, Uddevalla, Västervik, Norrköping. Jag kommer också vara i Stockholm självklart. Och där kommer jag också släppa två nya föreställningar. Jag vet inte vilket datum det var, men skitsamma. Jag kan visa det i bild kanske. Jag spelar i alla fall den 10, 11, 17, 18 i Stockholm. Och helgen efter det spelar jag också. Är du redo för mörkret, för hösten, för den kalla årstiden? Och värm upp er med lite humor. Och jag tycker ni ska komma och titta på min underhållning. Den är fantastisk rolig. Kanske, jag vet inte. Vi får se om jag kommer ihåg något. Det kan också vara så att jag bara säger att tyvärr, jag har ingen minne av vad jag sa förra säsongen. Så att ni får gå hem. Nej, jag skojar. Det ska bli jätteroligt. Jag sitter här nu och avslutar min båtsemester genom att stirra in i kameran. Jag repeterar mot igen. Det var väldigt intressant information. Det här är rykande färskt. Borås, Vara, Halmstad, Uddevalla, Västervik, Norrköping. Fan, rock on. Det är bra. Det är häftigt att säga rock on när man är 51 år. Slut i huvudet, fan. Ja, skitsamma.